Extremt fint landskap du. Ja, det är det. Fantastiskt skönt det här. 20 grader varmt. I Alta. Ah. Men där är ju Per. Här ska... Ja, känna det. Storkveiten själv. Precis. Jag går ombord här. Och Stefan. Ser du? Och Christian. Ser du? Är alla med på film? Och då har vi Christer. Och sen gör man så. Nej, gör man inte alls det. Så. Och så jag. Vad är du? Havusund? I Nord-Norge? Vad ska vi göra här då? Ja, vi ska se om de har någon fisk här. Ja. Köpa fisk här. Oj! Jag åker och köpa fiskblock. Och här, det är nere i hamnen. Och här är, ja, det är en fiskeby får man väl ändå säga. Och så uppe på berget där ligger alla. Där bor alla. En dubbli har Christer. Här kommer de i parvis upp. Jajamän, där har vi då. Tre, han har en trippel. Ja, det kan du inte. Du kan inte ha två krokar och tre. Det fattar jag inte. Det måste du förklara för mig. En. Ja, det är fler krokar. Ja, det var ingen storlek, men tillsammans blev de allt stora. Ja, vi fiskar middag ikväll. Och det där molnet är så fantastiskt, så det var bara tvungen. Det ser ut som ett flygande tefat med ett litet hål där, så de suger ut den båten här strax. Vi har om dem till Marsianen, tror jag. Här är Gino. Och fiskande vid sundet vid Måsöja. Några småtorskar till middagen idag. Jag drar upp här på eftermiddagen, det är lite vindigt. Nu kommer nästa kanske. Jajamän. En kvejte, en eller flundra. Den andra faktiskt. Ja, och så kan du flyga. Nu är det något stort på gång. Gino kämpar. Här kommer den. Plöt står. Kom igen nu. Kom igen nu med huvudkrok. Ja, en, håll den. Filma där lite. Filma. Den ska vi inte våga ut till. Ska vi nå ut över så föreslår jag att vi åker dit nu. Men nej, den. Ska du ta upp den här? Fotografera nu. Från båt 4, vi är lite upptagna. Klart slut. Ja, ska jag komma då? Men nu, ja. Jag får säkra upp här först lite. Det är en liten kvejta. Nu går den där regnen på din. Den här får vi se. Jävla. Går det blöd? Sicken kamp. Sicken jävla kvejte. Ska ni försöka vända då? Vänta fingrarna där, Christer. Vi har ett nytt pers på kvejten. Herre jävlar. Herre jävlar. Hur lång är den? Hur lång är den? Va? Håll där. Håll den upp så. Så snart upp så. Oj. Tack för hjälpen grabbar. Så. Christer, han,
här på åka i. Varför då? Jo, för det var en liten kvejte där. Hoppla!